introvert. Jag och min mamma vill studera svenska. Vi kommer till Sverige två år sedan. Vi bor med min syster. Jag har studerat juridisk i min hemland. Nu jag spelar fack, jag är fackmaster. Tack. Ja. Han är fackmästare. Jag heter Roa, jag kommer till Sverige för ett år och fyra månader. Jag studerar i Asmentorpsskolan. Jag är 16 år gammal. Mitt liv nu är sport. Jag hoppas att vi får uppehållstillstånd. Vad vill du bli för någon? Jag vill bli läkare. Vad duktig. Tack så mycket. Vad heter jag? Jag är från Tobia. Jag har varit ungefär 1-5 månader. Jag går i Selmer School i gymnasiet. Så jag är trött i Sverige. För att jag hittade det bra livet i Sverige. Det är så det är olika. Det är olika skina i mitt hemland och Sverige. Här är jag här i Sverige, det är lite jättesvårt. För att det är inte lätt när du studerar ett nytt språk i andra länder. Men det är allt nu, det går bra. Ja, först. Tack så mycket. Jag gjorde utflykt med barnen. Ja, vi berättade om denna vecka som jag åkte till Malmö med mina barn och min mor och min moster. Och vi fick potter. Oj. Ja, 3000. Oj, varför? Vad har ni gjort? Vad har du gjort? Vet vi. Men det är okej. Det beror på att jag läste inte denna sms som jag fick från Skåne Trafik. Så jag trodde att vi kan använda denna i Skåne Trafik på området som jag har. Ja, vi var i Skåne. Ja, vi har kurder. Så vi fick putter. Böter, ja. Och ni åkte till ett speciellt ställe? Ja, vi åkte till Emborja. Ja, Emborja. Och det var så roligt där med barn och familj och sådana. Det var det. Ja. Tack så mycket. Tack så mycket. Tusen tack. Punkter om nationen. Ursäkta, säg igen. Vad ska du prata om? Positiv och negativ punkter om Landskrona. Jättebra. Ja, varsågod. Ja. Landskrona är bra för att det är nära städerna Malmö, Lund och Helsingborg. Och det är havutsikt. Bara det. Det finns många negativa punkter. Som det är liten och det finns inte många aktiviteter här. Aha. Men det finns brukben och det finns brukkafé och det finns cityidrott. Det finns individuell människohjälp. Ja, det finns jättemånga saker. Ja, men de alla är språk för språk. Men det finns inte jobb eller aktivitet? Inte jobb. Aha. Det finns inget jobb heller. Ja. Men du trivs i Landskrona? Ja, jag trivs. Ja. Jättebra. Jo, eller nu. Ja, tack så mycket. Thank you.